Call of Duty Modern Warfare 3 Battlefield 3 Every. Wow. Alltså, jag tar inte Modern Warfare nu. 3. Okay, nu spelar bara knappt av inte Amadeus knew that what? the heroes were needed once more. Let me tell you. Oh, hey! Pontius, What? that evening, Hello! creeping vines were taking over the fields. Kill him! Inte bara Devilry. För oss där. Find him and teach him a lesson with my sword. Jag kom till att förra nu. Åh, nej. With luck, there'll be pumpkin pie for dinner tonight. Pumpkin pie! Utan något bunker. Full start. But saw no one there. Smart. Direct away! Bastards must have Night, Zoya was concealed in the shadows, hidden from the shimmering moonlight. Just saying, edro granater. Ja, det teacher att jag ser shiny Passed into through air. the town as Ska quietly as a hoppa. whisper. Ja, så är det svårt. Titta visst teacher att shiny är såna. Är det så? Ja, men det bara tog ju så far ut att rätt. Ja, jag vet inte, vi är så inte, det tog ju. Hej, där är det så. Vi var här som vi var. Then she saw a glimmering light moving on top of the old church. Får vi komma här till knappliga? Tre skaffare. Nej, jag får hitta att ja, det alltså bara knappliga kommer här till. Kanske att du är Levi. Nej, jag var bara för sydda det. The Trine. How inconvenient. Akkurat lite uppe här. What are you doing here in the middle of the night? Let the adventure begin. Get jetta, nej! Ja. Where did the Trine bring us? Let's take a look around to find out. Yes! Sweet, Absolutely sweet. that. Just Super Mario style. Nej, passa, jag glömmer alltid det. Inte då gör att. Hopp. Så läs. Ha. Let's smash. Vi går bara spalt i tunn save Esbern till att så har vi det med shinies. Ja. Ja, men. Ända är det schysst, eller? Ja, men vi kan spela mycket nu. Väck! Ända är det. No! What the hell? We need shinies. Jag kommer bra här. Go! Okej. Longer. Pressla utav vi hammaren nu. Ja. Levi. Die, what the Får jag fuck? nu, man kan. Det gör det vi slash just. What's this? Nej, nej! Do not! Kan du? Nej, jag vill inte vad ska gå på. No! Jag har alltid Levi, jag ska bruka källcykeln, sorry. Det är bara Awesome. What the fuck? Ja, jag fick köra upp i här. Hej! Spelet kommer att slut så får det ownership. Här, This du! water is really powerful. I ought to see it works on potatoes as well. Potatoes! Love it! Kom här, Levi! Levi! Yay! Kom on ner! Kväll! Kom on ner! You need to break for the shinies. Ah! Yay!
Jag hoppar nu av. Get me up. Be like break stuff. Oh. Esbern! No! Oh. Hallå! I almost Hade nearly cheeky bitch died. där. Ja, så kan man köra. Jag kan ta lite jävla. En stäcka istället. Jag ska få boy! Åh, skuld. Ah, come on now! Elkända steinen. Awesome. Intruders! Do you think we'll have to fight them? Get your pocky stick. We cook the big fat one. Kunde inte göra Zelda-style nu. Åh! Goblins! Au! Au! Det slår på den där. Nej, jag skjuter på. Du brukar jag snä för jag klarar rör i livet. Ja. Ah! Nej, Jag ska... Jag tar på the sneaky way. The highway! Highway. Ow. It's a poem. Här Moira. Då, Levi. Trade Express. Och ja, bra hämtat Levi. Ha. Ja. Ah, damn. Bra hämtat Levi. Ja. Ah, personalen, sucker. Ah! Josefine after. Hoppa vår. Esbern! Operation första röj! Första röj! Woo! Woo! Levi, första röj! Yay! It's a funny-looking rock. Why? It's a huge slug. Enjoying a shower. Wow! Enjoying the shower, my ass. Come on. Bueno, är man klart? There we go. Anna, visst när jag spelar Shelter till Levi, kom. Nej. Say what? No, det är Bruce Levi. Ja, men jag vill inte... Det är det. Ah, glöm upp här! Ja! There we go. Och skeg är vi med inte. Yeah. Oh, han står There rätt she nu. goes. She has a healthy appetite, that one. What's that? Whatever it was, I'm glad it went the other way. Ja, vi sa hota slash. Jag har en stor slank här. Bäst du vet det. Spoiler alert! Åh! Ja, vad är det? Tid soda bäst, ja, det är rusher. Ja, aldrig. Det är vi får spela spel i Jack, så alltid lever skåsat att det knäckets nu än i Jack. Upp! Det är bäst. Vad är man angrar uppe till? Hallå? Hello! Trade Express! No! No! Försvar. How can I come up? Så, Esbern. Ow! What? What you done?
No! What are you doing? Talk so sista shiny. Yeah. Okay. Oh, stay. Ow. Ooh. What a jolly looking place. Jolly good place. We go inside. Fireworks! Fireworks, eh? Oh my god, that's the snake! Look at the size of that thing. It's monstrous. Oh yeah? Huh? What's some of these? I don't know. And then Bavaria? Oh, in my head. Ah. I got them all. I didn't. Wait, push them I didn't. What the hell? Oh, I see. Teabag på det. Till det där! Det är ju Esbern tolkar. Behind enemy blast. Han är mycket Esbern, sluta bara kassa för egen. Du dräpar mig. Det är så allt. Så visst. Disappear. I'm dead! No. Hello! Oh! Yay! Akkurat då inte värre. Gargantuan snakes and giant snails. Whatever next? Huge grilled pork, I hope. Oh, that slaps me on the These knee. strange people. Yeah, I better keep my eye on them. Mest Esbern, det hade inte dansar någon som tornado. Det är awesome. Att han sägs... Freaking tornado. Hade så känt ut. Say Wait. No. What? What? At the title screen, inte? You dirty Yeah. bastard! Chigibbaga. Nå, vad hade det? Ombarst.